Där är Läckö slott. Som en pärla ligger hon mitt i Vänern med sina vitkalkade murar och röda tak. Det var Skaras biskop Brynolf som la grunden till en befäst borg 1298. Och den här biskopsborgen fungerade länge och hit kom till exempel pilgrimer som kom vandrande från Europa och som skulle vidare till Nidaros eller Trondheim. Men efter reformationen så förföll borgen och det var först Magnus Gabriel de la Gardie som började med återuppbyggnaden. Och nu har den nästan sin forntida glans och hit kommer tusentals människor på somrarna för att titta på borgen, trädgårdarna, lyssna på opera. Och just idag så är det invigning av Naturum och Victoriahuset av just självaste kronprinsessan. Väldigt roligt, trevligt att ses igen. Magnus, den hittar du kanske till och med ungarna lite. Ja. Trevligt. Ja, så länge så. Än så länge så. Hej, hej, hej. Hej. Har vi en gammal här har vi. Hej. Så har vi chansen till ett fint foto med alla barn i bakgrunden som viftar med blågula flaggor. Hej, hej! Skönt att solen skiner i alla fall. Ja, det är tydligt. Det blir kallt annars. Ja, det har blivit kallt. Hej. Hej, är det bra? Det är bra. Själv? Jättebra. Härligt. Kallt. Lite ja, friskt sådär. Ja. Vi ska se starta, förstår jag. Man brukar ju också säga att om slutet är gott så är allting gott. Och gott känns det idag, det ska jag säga. Men så är det inte heller slutet. Utan det är faktiskt början på en ny fantastisk era för Läckö. Än en gång hjärtligt välkomna till dessa invigningar. Ordförande för Läckö-stiftelsen är du. Vad tror du att det här naturrummet kommer att betyda? Ja, jag tror att det kommer att betyda att vi kan förlänga vår säsong. Jag tror vi kommer att få massor av besökare, inte bara under några få sommarmånader hit. Det är en stor satsning och har kostat mycket pengar. Ja, 50 miljoner. Och det har samlats in från olika håll. Väldigt många har fått ställa upp här för att klara den här finansieringen, både lokalt och statliga medel har kommit från Naturvårdsverket och Fastighetsverket och annat. Från kommuner och sparbanksstiftelser. Nu har vi Läckö slott i bakgrunden och det ser ju väldigt speciellt ut. Ja. Och naturrummet ser ännu mer speciellt ut. Har ni haft många diskussioner om de här kontrasterna i byggnadsstilar? Ja, det är klart att då... Nej, men jag tycker att arkitekterna har lyckats väldigt väl. Nu har vi haft olika förslag och vi har haft arkitekttävling och annat. Så, men det här blev faktiskt... till och med bättre än vad jag trodde. Och du kan knyta an också till den tidiga historien och till pilgrimer. Jag tycker detta att vi har ett naturrum som naturligtvis pekar ut mot de tusen öarna och Vänern. Men samtidigt pekar det faktiskt också på den gamla, en äldre historia för Läckö.
när från medeltiden när pilgrimer kom hit och åkte ut till Lure till den stora kyrkan som låg där på medeltiden och vidare till Vänersnäs och upp till Nidaros. Vilken utmaning att bygga ett hus bredvid ett slott. Hur tänkte ni? Ja, det var en utmaning och rätt ovanligt eftersom detta är ett naturrum. Och naturrum ligger ju alltid i jättevackra naturmiljöer. Men det är inte så ofta som man ligger bredvid ett slott eller ens har kulturen så nära in på sig. Så det var verkligen en utmaning. Och det har väl också resulterat i ett hus som inte ser ut som andra och som inte skulle kunna ligga på så många andra ställen heller. Huset och även inuti, det är ju sparsmakat och det är effektfullt och det är vackert och väldigt kontrast mot det pampiga uppe på slottet med tinnar och torn och valvbågar. Det är, ja, så det måste ha varit roligt att göra, att tänka i de banorna. Ja, absolut. Man har ju ingenting för att på något sätt ta upp kampen med Läckö slott, utan gör man något nytt och bygger så nära så får man försöka tänka att det ska ha en egen identitet och stå för sig själv. Även om det också på något sätt då är respektfullt och låter sig inspireras. Men det måste vara en egen byggnad som står på egna ben. Annars så skulle det inte fungera. Fattar hammaren och slår allt för hårt och för snett, så vill jag bara få uttrycka min stora glädje att få vara här idag som hertiginna, men också att ha med min man hertigen på plats. Det är fantastiskt roligt att vara här. Det är en otroligt vacker dag och som sagt, utsikten härifrån är enorm, men också insidan. Vilket hus! Det är väldigt roligt att få se. Det är ju så att när jag fyllde 30 fick jag en väldigt fin uppvaktning och en väldigt, väldigt fin gåva. Och att få dela en gåva med någon, att få dela glädje med någon, är ju dubbel glädje. Att få vara här idag och få se detta naturrum stå här färdigt är väldigt, väldigt roligt. Det har varit en lång process, ja. Men välbehövlig, uppenbarligen. För resultatet är magnifikt. Det ska bli väldigt roligt att få se mer av huset och vad det håller. Men nu, till arbete. Och i och med att vi då på ett eller annat sätt får till spikarna, så förklarar jag naturrum, Vänerskärgården, Victoriahuset, invigt. Så håll andan och applåderna. Okej, den tjuvstartar. One more to go. Magnus, 19 slag för prins Daniel och bara 14 för kronprinsessan noterade jag här uppe. Det behövs inga hantverkare på Haga framöver. Om några veckor så ska vi inviga pilgrimsleden till Läckö. Och det är en del av pilgrimsled Skaraborg. Och det finns fram pilgrimsled till ut på halva Kolland ungefär.
Men nu så bygger vi den sista biten ut till Läckö. Vi har vandrat flera gånger på den tänkta sträckningen då. Och till exempel i somras så hade vi en flerdagarsvandring när vi gick då från Lidköping och sen ut hit och vidare ut till Lurö. Mm. Vad tror du om Läckös framtida roll som pilgrimscentrum? Ja, det känns som det finns stora möjligheter faktiskt. Ju mer jag har varit på Läckö och tänkt pilgrim så har det känts bättre och bättre. För att det finns en historia att anknyta till. Man känner sträckningen mot Trondheim, norrut, Lurö, Värmlandsnäs. Och sen så finns också Läckös medeltida historia som jag tycker har blivit mer levande. Biskopsborgen som grundades här en gång. Och hur det liksom knyter ihop banden här då, va? Mellan Skara, Läckö vidare norrut. Sen så är det en god mötesplats. Människor är här på resa. Man är här för att göra upplevelser. Och det vi vill bidra med när det gäller då att finnas också med pilgrim på Läckö är också att det stråket ska få finnas med. Att vi också är på en inre resa. Att vi har en längtan efter att få fundera över vad är viktigt i livet. Var finns tilliten? Var finns godheten? Hur ska jag leva mitt liv? Att det också får finnas med som för besökare här. Men ni har ju redan börjat använda Läckö. Förra året hade ni en stor fest mitt i juli och i sommar ska ni göra det igen. Ja, vi har haft en pilgrimsfest på Läckö. Och det var väldigt roligt. Vi hade hit Hans-Erik Lindström som är ju en känd pilgrimspräst. Och det är något kyligt ikväll. En av anledningarna till att man kan maka ihop sig för att för en och annan skuldra lägga en arm och hålla om varandra. Därför att det är inte alldeles behagligt att småfrysa. Inte minst när man ska fira en pilgrimsmässa som denna. Idag. Ja, vi har varit ute och pilgrimsvandrat den här andra dagen. Vi är ute och pilgrimsvandrar. Och det här med pilgrims är ganska spännande. Vad är det som lockar? Ett annorlunda liv. Bort från vardagens stress, att det är så mycket man måste och ska och bör. Och ganska, leva ganska enkelt. Man bär det man behöver i ryggsäcken. Vad är det som är så speciellt med pilgrimsvandring? Ja, men det är ju det här att få röra kroppen och samtidigt så händer det någonting inuti. Ja, det är svårt att få det att hända så att säga när man sitter stilla, om man säger så.